Hej på er! Det är Roland Åkerman här. Nu är det ju så att det är den 1 december. Och vad betyder det? Jo, det betyder att det är första avsnittet av Andreas julkalender. Det ska bli redigt roligt att se vad han har att bjuda på i år, tycker jag. Så vi kickar igång det här med Viggen. Thank you.